Det här sägs ju vara eran avslutningsturné. Och då tänker jag att vi lägger upp den här intervjun lite som en saga. Och nu är vi då inne på sista kapitlet i den här sagan. Som jag har gjort här, en fin okay. bok här. Ja. The Ark heter den här sagan. Ja. Och vi är inne på slutet då. Här det handlar om er. Mm. Är det verkligen så att vi är inne på sista kapitlet? Ja, det är det absolut. Det här är det sista som ni kommer få höra ifrån oss. Mm. Någonsin. Så är det. Hur känns det när man har varit med i en saga under så lång tid och sen så man märker att nu börjar det komma till slutet? Man blir väl lite fylld av vemod då och då, men det är också så att vi har tagit det här beslutet för vi kände att det här var rätt, perfekt i tiden och det känns bra att göra just nu. Mm. Hade ni någon speciell tanke med hur ni ville lägga upp sista tiden? Var en turné med i planen från början när ni tog det här beslutet? Ja, alltså det är egentligen så. Det är så att vi firar 20-årsjubileum och vi ville fira det ordentligt. Och vi ville släppa en samlingsskiva. Mm. Och vi ville göra en turné i samband med detta. Och det var när vi började planera allt det här liksom som vi kom fram till att men det skönaste kanske är att det får bli ett avslutningsår liksom istället. Så att turnén kom vi nog på innan vi kom på att vi skulle lägga ner faktiskt. Mm. Mm. Det är ju en väldigt intensiv turné om jag har förstått det rätt. I alla fall på er hemsida ska ni upp till Östersund redan imorgon och spela. Mm. Och antar att det blir mycket snabba transportmedlet och just eftersom att ni ska förflytta er snabbt. Mm. Men i den här sagan, om ni skulle få önska ett eget transportmedel som kan vara antingen flyga drake eller häst eller tåg eller det kan vara precis vad som helst. Vad skulle ni välja då? Ja, det skulle ju vara en säng tycker jag skulle vara passande. Någon flygande matta variant med en säng. Mm. Som var i en bubbla och i den bubblan så var det, den var liksom värderad den bubblan. Det var någon sammets runt omkring liksom. Och det skulle vara en tv där inne och det skulle vara varmt. Så skulle jag vilja färdas. Ja. Mm. Jag tycker det låter ganska bra. Du kan ställa upp på det också. Ja, häng med. Får jag vara med i den bubblan? Ja, absolut. Mm. Är det två manna bubbla? Eller? Ja, faktiskt. Ja, perfekt. Ja. Ja, men vad fint. Så kan ni åka tillsammans. Ja. Sådär. Mm. Om man skulle beskriva karaktärerna då i den här sagan, Dark. Hur är de? Vi kan ta era egna karaktärer. Hör med dig, Terry. Ja, min karaktär. Jag har fått förklarat för mig att jag kan vara väldigt humoristisk, tycker de andra. Jag är en humoristisk, lite tokig, lite sprallig i hjärnan ibland. Så att jag tänker nog efter jag säger någonting. Och sen är jag nog rätt känslig. Så att jag och Ola Salo har nog bråkat mest i bandets historia, mm. tror jag. Men det är rätt naturligt, vi känner varandra bäst liksom. Mm. Men. Är ni båda de som är mest känsliga också? Ja, det tror jag. Mm. Jag ska inte sticka under stolen med det. Ja. Jag tror att vi är nog de som är mest känsliga. De andra grabbarna är lite mer kyliga, inte i sitt inte känslokalla, men de tänker till först innan de säger grejer. Mm. Vad säger du då, trummisen? Mm. Jag är den allra känsligaste. Jag är så sjukt känslig så det finns inga gränser. Jag får passa mig för vilka frågor jag säger. Jag tål i stort sett ingenting. Nej, jag skojar bara. Jag är väl då någon kombination av den slarviga, får jag höra väldigt ofta. Och jag kan bara hålla med om det. Alltså, jag spiller mycket och mina kläder går sönder. Och, ja, jag ramlar mycket. Mm. Sen så har jag väl någon slags musikalisk talang som jag kan sjunga fint. Jag kan spela lite olika instrument och sådär. Mm. Och sen så jag tror att jag brukar vara ganska bra på att ordvitsa snabbt. Komma på ordvitsa väldigt snabbt. Mm. Ska jag dra en ordvits nu då? Ja, jättegärna. Mm. Efter ni har spelat kommer Dark gå till Arken.
nattklubben här. Jaha, ja, den var fyndig. Vi håller den frågan lite öppen. Ja. Sådär. Nej, jag tror att om det är något ställe vi ska gå till så är det väl det här stället där det här thailändska hårdrocksbandet spelar. Där brukar det hända. Dinos. Det kan det vara, ja. Precis. Mm. Sen tänkte jag också, när det gäller den här sagan, att när förstod man att okej, nu, det här kommer ju faktiskt att bli en stor bok, en stor saga. Det här blir inte bara en liten novell, utan det här blir någonting på riktigt. När vi insåg det under vår karriär. Ja. Eller för nu, ni har väl insett det nu, antar jag. Ja, men det tror jag. Jag tror man började inse att det här kommer vi kunna hålla på med ett tag efter andra albumet vi gjorde. För det var många av dem som har varit med i gamet sådär, som sa det att nu kommer den svåra tvåan liksom. Nu ska ni backa upp och göra en lika bra platta som första. Och när vi väl fick liksom fäste där också, då började man förstå att okej, vi kan nog hålla på ett tag. Mm. Och sådär. Hur känns det att faktiskt nå upp dit? Alltså man satsar högt och man faktiskt når dit och man märker att det här går ju vägen faktiskt. Hur är den känslan? Det var länge sedan jag hade den. Behövde fundera på det. Men det var ju en otrolig känsla. Mm. Det kändes som att man var odödlig. Att man plötsligt kunde flyga. Eller liksom att man fick superkrafter. Ja, det var en galen känsla. Det var galna tider då, de här första 2 åren när vi började slå igenom då. Och det hände så mycket konstiga grejer då liksom. Plötsligt så var vi enorma i Italien liksom. Bara hände på någon månad och vi fick grammisar och vi sålde platina och vi låg överst på alla listor och allt detta skedde inom ett år liksom, eller ett halvår nästan. Mm. Så det, då trodde man att nu kommer vi nog ta över världen. Mm. Nu är vi ekonomiskt oberoende och kändast i världen för resten av livet. Mm. Mm. Trodde jag i alla fall. Ja. Mm. I alla sagor så finns det ju en hjälte. Och jag tycker då att alla ni i The Ark, ni är ju hjältarna. Sagan den heter The Ark som vi ser här. Men det finns ju också en skurk i varje saga. Mm. Vem har varit skurken i eran saga? Ja. Ja. Jo. Alltså, utan att gå in på det allt för detaljerat skulle jag nog vilja säga att våra gamla revisorer är något av skurkar i den här sagan. Mm. Det gick åt skogen med vår ekonomi för några år sedan. Vi hade ganska dåliga rådgivare och det var väldigt tråkigt. Mm. Men ni vann i slutändan? Nej, det är inte säkert. Det är inte klart än. Det är inte klart än. Nej, alltså. Det är en pågående konflikt. Men i övrigt har vi varit ganska befriade från skurkar. Det har varit väldigt skönt och härligt runt omkring oss. Vi har haft bra folk och träffat mycket härliga människor. Och, ja, det har varit väldigt lite mörker och ondska omkring oss. Men de där jävlarna. Mm. De må de brinna i helvetet. Ja. Kanske Thaddeus också. Han var töntig. Ja, han var väl töntig. Ja, det var en amerikan som var jättetöntig som vi inte ville se mer. Ja. Vad var det för amerikan? Nej, bara i min version så är han inte något plus. Nej, han är inte skurken direkt. Han är ingen skurk, han är bara töntig. Ja, han var töntan i saken. Mm. Jag undrar då, får den här sagan ett lyckligt slut eller, och kommer det bli ett, så här, nästan lite som man tror att det kommer sluta eller kommer det bli någon twist på slutet? Nej, vi har gått ut med hur sagan ska sluta. Men jag hoppas att inte den här sagan tar slut, bara bums. Det enda som sker är ju egentligen att vi inte kommer spela live mer. Vår musik kommer ju alltid finnas kvar och våra budskap kommer alltid finnas kvar och jag hoppas att de som nyupptäcker det eller de som har varit med oss under den här färden att de kan fortsätta att känna den styrkan och det som vi har fått uppleva med människor. Mm. För det finns inget bättre än att få de här att kunna hjälpa till om man har spridit den glädjen och de
styrkeorden som vi har gjort, att få den liksom bekräftat som vi har fått. Och det känner jag att det ska ju fortsätta. Så att jag känner att The Ark är ingen, det är en never ending story på något sätt. Mm. Vem var det som började, det är sista frågan, vem var det som började skriva den här sagan då? Var det någon speciell person eller var det flera parallellt? Nej, det var faktiskt, det var Ola Salo som gjorde. Mm. Det var han som startade bandet.